Eller även mitt liv, det får ni kalla mig. Jag tycker det är bäst. Kan jag hjälpa dig med något? Ja, det är ingen annan här. Bra, det är bara jag. Ha en skiftnyckel. Det är en skruvmejsel. Det är en skiftnyckel. Det är en skruvmejsel. Det är en skiftnyckel. Kurt. Det här är en skruvmejsel. Alltså en grej som man använder för att skruva i skruvar. Just det, en skiftnyckel. Men går någon annanstans om det inte passar? Jag kan ta en skruvmejsel istället.